Leve Palestina och krossa sionismen. Leve, leve, leve Palestina. En vanlig människa som heter George Tutari från Nazaret. Och lever i Sverige. Så jag är inte en speciell människa. Jag är en vanlig människa som försökte berätta om mitt hemland. Och den möjligheten tycker jag att alla ska få kunna berätta. Genom sång, genom dans, genom musik. Man ska inte vara rädd. Alla har en identitet och vi ska berätta om vår identitet. Vi har plockat citronerna. Och vi har plockat citronerna. Och pressat oliverna. Och pressat oliverna. Och hela Palestina, leve Palestina. Palestina redan kanske 73-74. Och det är meningen med sången är att berätta att vi finns, för i Sverige de visste ingenting om Palestina när jag kom till Sverige 1967. De visste ingenting om Palestina. De trodde att landet var öken och finns i Palestina. Så jag blev tvungen att skriva och berätta, inte bara med den sången, med många sånger jag berättar om olika massaker, om det palestinska folket, och för att lära folk att vi är människor också. Och folk brukar gå på, kanske lyssna på politik och sånt, och det kommer 10-15, medan när jag sjunger, det kommer mycket folk, och det fastnar, för kultur fastnar i blodet hos folk. Politiken går från det ena örat till det andra, och man vinner många vänner, musiker och sånt. Och då kan man utveckla arbetet och jobba. Vi har och haft många svenska musiker tack vare musiken. Och jag försöker påverka på dem, kanske ni börjar sjunga några av mina låtar.